Jag står här vid Grinby fritidsgård och här har finalen i Ung Talang Väsby precis avgjorts. Och jag har faktiskt vinnarna med här. Kan ni presentera er, grabbar? Kan ni lugna ner er lite grann? Jens, Torkel, Mange, Peder. Och vi är Killsnack! Okej, hur är den här låten ni vann med då? Vad är det för låt? Tjejer heter den. Men jaha, vem är det som skriver låtarna då? Jag och Torkel. Fast jag skriver också låtar. Men de är inte bra.